Välkommen hit Helena Lindahl, du är riksdagsledamot från Centerpartiet, du är från Västerbotten, du är näringspolitisk talesperson för Centern och du är den som fick näst flest personkryss i valet efter Annie Lööf, eller hur? Ja, det har du koll på. Ja, lite koll på det, att du är populär. Men det du kanske är mest känd för är väl att du 2019 bröt partilinjen i riksdagen och röstade nej till Stefan Löfven som statsminister. Och din motivering var, jag blir aldrig socialist. Nej, det kommer jag inte att bli. Nej. Jag är inte det då, jag är inte det nu heller. Det känns som du är en tydlig högerröst inom Centerpartiet. Skulle du hålla med om det? Ja, alltså, Centerpartiet är ju ett borgerligt parti och jag vill ju stå upp för borgerligheten. Hur skulle du beskriva dig själv ideologiskt? Ja, som jag sa, jag är borgerlig. Jag kommer från norra Sverige och där så har ju Socialdemokraterna haft makten enormt länge. Och i Skellefteå, där jag tidigare varit politiskt aktiv av Centerpartiet, nej nu säger jag Centerpartiet, men Socialdemokraterna har haft makten sedan andra världskriget. Och det är klart att det sätter ju sina spår och i vissa kommuner har man haft makten ännu längre. Och det är klart att den typen av kollektivistiskt tänkande har inte varit bra för landsbygden eller för norra Sverige. Som jag berättade här ute så brukar vi ibland skoja hemma. En kollega till mig säger att det är ungefär som romarriket, att Socialdemokraterna är romarna och vi är gallerna. Vi har några små gröna fästen där. Men jag tycker inte att socialism utvecklar varken landsbygd eller den landsända jag kommer ifrån. Och det har jag ju egentligen svart på vitt eftersom jag är uppvuxen där. Ja, du sa någon gång just apropå det här att du beskriver Socialdemokraterna som ett landsbygdsfientligt parti med starka inslag av centralstyrning. Vad menar du med det? Jag tycker inte att det finns särskilt mycket positivt när det gäller landsbygdsutveckling och Socialdemokraterna, som jag nämnde också. Som där är ju centrala lösningar som är det viktiga, inte människan och den egna tuvan. Och det är egentligen de frågorna som jag drivs av i kombination med skog, äganderätt, landsbygdsutveckling, småföretagande. Så där ser jag egentligen ingenting som är positivt med det. Vad är det för exempel på, vad är det som är centralstyrt? Ja, men exempelvis äganderätten av skog. Att staten ska komma in och bestämma över människors egendom. Att tala om att okej, att det är bevarande värt, men i vissa fall, som till exempel med fjällskogen, har man ju också pekat ut skog som inte får avverkas och så har man inte fått någon ersättning som skogsägare. Ja, precis, för det här är ju en av dina riktiga hjärtefrågor, hur just skogen och äganderätten. Jag läste en debattartikel av dig 2019, för du är ju väldigt vass i dina formuleringar, vilket är uppfriskande på något sätt. Men du skrev att Skogsstyrelsen angriper norra Sveriges skogsägare. Du menade att staten har initierat en offensiv mot dem. Att det var ett gigantiskt ingrepp i den privata äganderätt. Det var en enorm plundring av skogsvärden från enskilda medborgares fickor. Och skogsägarna riskerade att ruineras. Det är väldigt stora ord. Vad handlade det här om egentligen? Ja, men det handlar ju egentligen om det som jag sa, för att för 2 år sedan så började det med att jag blev kontaktad av skogsägare som hade då fjällnära skog. Först så skulle man få ersättning för det staten hade pekat ut, det vill säga Skogsstyrelsen, att det här är bevarande värt och ni kommer få ersättning. Några veckor senare så sa man, nej förresten, det här är inte pågående markanvändning, det vill säga det är inte skogsbruk, så ni får ingen ersättning. Men herregud, jag menar, människorna jag pratade med hade gjort en investering, sitt livsinvestering, lånat från banken och sen hade man tänkt att man skulle göra en avverkning. Och det är klart att banken struntar ju fullkomligt i om vad staten tycker om pågående markanvändning eller inte. De vad vill staten göra? De har det som naturreservat. Ja, alltså det var nyckelbiotoper, värdefull. Vad är nyckelbiotoper? Det kan man väl säga att det är natur som behöver bevaras. Det kan vara lavor, det kan vara mossor, det kan vara insekter, det kan vara vad som helst. Men att det är värdefull natur och det finns vissa biotoper som man har rödlistade också som man vill bevara. Och det är väl helt okej för de flesta, men jag tror ju inte att någon skulle acceptera att man kommer och tar din egendom och säga att du inte får någon ersättning för det. Och dessutom påstå, för att man försöker hitta kryphål i lagen för att man ska slippa betala, för att man har inte pengar att ersätta skogsägarna med. Och det är klart att det är ett övergrepp.
Jag menar, hur ska de här människorna göra som har skulder till banken? Eller människor som har haft skogen i generationer, som, där det finns en väldigt känslomässig aspekt. Det vill säga att jag för vidare det mormor och morfar och farmor och farfar har gett mig uppdrag att göra. Och jag ska göra det till nästkommande generation. Mm. Det är väl klart att då så är det ju ett övergrepp. Jag pratade med en man från Sala som grät i telefonen och sa att jag har lovat farmor och farfar att jag ska ta hand om skogen. Och nu så ska staten tvinga mig att göra naturreservat av den och jag vill inte. Mm. Och för hans var det mer känslomässigt än ekonomiskt. Och oavsett hur det än ligger till så är det ju inte okej. Okay. Och jag påstår att en skog inte är, bara för att det tar längre tid för fjällskog att växa, så innebär det ju inte att det inte är skogsbruk. För den normalt funtade fattar ju att där klimatet är kargare tar det längre tid naturligtvis för saker och ting att växa. Vad har det med sakerna att göra att det tar lång tid? Nej, men alltså, och det är väl det, de försökte väl hitta liksom någon slags bevis för att det inte var pågående markanvändning. Det vill säga att det tog så lång tid, det utvecklades väldigt fina nyckelbiotoper, men det är klart att det är skogsbruk. Mm. Människor i generationer har ju brukat den där skogen. Mm. Så vad annars är det? Det var ju bara ett sätt för att man skulle slippa betala. Och jag menar, det finns ju inte någon som skulle acceptera det. Om någon skulle komma och säga till dig att någonting i din lägenhet är skyddsvärt, du får inte använda den, du kommer inte kunna sälja den och du får inte ersättning för det heller. Folk skulle bli vansinniga. Men av någon anledning så tycker, tror jag, gemene man, inte i vissa områden då, att skogen tillhör alla. Ja, men vi har ju allemansrätt och man har ju rätt att röra sig i skogen. Men till syvende och sist är det ju faktiskt någon som äger det. Men nu återigen så är ju fjällskogen på tapeten med den här skogsutredningen. Mm. Och tyvärr så har ju då Miljöpartiets språkrör gått ut i Dagens Nyheter. Och återigen tycker jag provocerat genom att säga att fjällskogen ska, precis som utredningen säger, att det ska, man ska göra naturreservat av hela området. Och då ska man också betänka att det här är ett jättestort område. Det här sträcker sig från Dalarna upp över fjällkedjan till Norrbotten. 100 mil. Det omfattar ungefär 525 000 hektar. Det är inte små ytor. Mm. Skogsutredningen, den kom väl till utifrån januariöverenskommelsen. Det kallades först en äganderättsutredning. Ja. Men du säger att att den inte blev ett försvar för äganderätten som det var tänkt från januaripartiernas sida, eller? Ja, om vi säger så här. Det finns delar i den som är väldigt bra. Mm. Det vill säga som stärker äganderätten. Det vill säga att ersättning ska alltid utgå och att det ska baseras på frivillighet. Mm. Och att ersättningen ska vara flexibel. Det vill säga att man ska kunna få byta till sig annan produktiv skogsmark. Mm. Man ska kunna från statens sida arrendera, om så skogsägaren vill, under ett visst antal år, den mark man gärna vill bevara. Eller att man får en engångsersättning. Eller helt enkelt ha möjlighet att säga nej. Det är det som vi har sagt angående äganderätten. Och det finns för all skog förutom fjällskogen. Som är ganska mycket då. Ja, men som är jättemycket. Och som utredningen har pekat ut som särskilt bevarandevärd. Och då tänker jag, ja men frivillighet ska ju gälla alla skogsägare. Mm. Så att jag tror att det kommer bli en strid där, och inte minst med Miljöpartiet, eftersom deras språkrör har ju varit så tydliga att man ska göra ett stort skogsmuseum av fjällskogen. Och det tycker jag är... Ett stort skogsmuseum av fjällskogen är det som är Miljöpartiets. För en sak, när du var upprörd 2019 så handlade det väldigt mycket om Skogsstyrelsen och myndigheten. Ja. Men någonstans finns ju politiker bakom. Är det Miljöpartiet som är den stora boven? För det finns väl en klyfta mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet inom regeringen. Det finns en klyfta mellan Miljöpartiet och er i januariöverenskommelsepartierna. Är det Miljöpartiet som är i vägen här? Jag skulle vilja säga så här, att jag tycker att Socialdemokraterna har lagt sig platta för Miljöpartiet när det gäller skogen under alldeles för lång tid. För även förra mandatperioden så kände man ju till de här problemen med äganderättsfrågor och ersättningar. Men det hände inte särskilt mycket. Varför gör man det? Varför lägger man sig platt? Ja, alltså nu är inte jag inne i det socialdemokratiska partiet. Men jag skulle väl gissa att det handlar ju om att man är beroende naturligtvis av Miljöpartiet för att kunna fortsätta att regera. Och då är det ett givande och tagande, och då så kanske man får annat istället. Eller kanske helt enkelt vill att Centerpartiet ska driva på i just den frågan, för att man kanske har dealat om andra saker med Miljöpartiet. Mm-hmm. Vad vet jag? Alltså det är svårt att svara på, men
jag tror inte i grund och botten egentligen att Socialdemokraterna har exakt samma syn som Miljöpartiet, utan att för den saken skulle veta, men av det jag har sett i olika debatter och forum. Men jag kan bara konstatera att de har lite för mycket att säga till om när det gäller just skogen. Men om man säger så, klimatet är viktigt, det är väl viktigt med biologisk mångfald. Mm. Mm. Är det inte en konflikt mellan att bevara den typen av viktiga värden och att värna om äganderätten? Har Miljöpartiet rätt i det? Jag tycker inte att det behöver vara någon konflikt, därför att det är ju så att skogen är ju förutsättningen för, en av förutsättningarna för klimatomställningen. Mm. Det är ju så att växande skog tar upp mer koldioxid än en gammal skog. Och det är klart att är det så att man bränner upp skogen som man avverkas, ja, men då naturligtvis så kommer ju koldioxiden fram. Men är det så att man använder det och bygger saker, så bevaras ju koldioxiden där. Så att jag skulle säga att jag tycker inte alls att det behöver vara liksom två olika saker, utan vi har avsatt väldigt mycket skogsmark i Sverige. Och jag tror inte heller att alla skogsägare är emot det, men vi tycker att de måste få vara med och bestämma om det de äger. Mm. Det är väl självklart att viss mark ska vara bevarandevärd, och jag kan också säga att det är tack vare alla enskilda skogsägare som vi har de här fina markerna. Alltså, vi tar ett större grepp om det här med äganderätten generellt. Fraser Institute, kanadensiska tankesmedjan, de har ju mätt ekonomisk frihet och grad av det i olika länder. Mm. Och Sverige har ju tappat väldigt mycket senaste 10 åren. Alltså, vad var det, 2010 så låg vi på plats 15 i rankingvärlden. Mm. Nu ligger vi på plats 46. Mm. Och en stor anledning till det är att privata äganderätten har försämrats helt enkelt. Mm. Det är ju ett allvarligt problem, eller hur, generellt? Absolut, det är jätteallvarligt, och det är därför jag tycker också bland annat att skogsutredningen är viktig. Men det finns ju också ett förslag från riksdagen att vi ska göra en allmän översyn av äganderätten på en bredare front. Men jag skulle gissa att den fortfarande ligger i någon byrålåda än så länge. Men riksdagen kommer ju att trycka på i den frågan också, för att det är klart att den är bredare än så, än skogen, även om den är väldigt... Vad kan det handla om mer? Var är konfliktlinjerna? Ja, men alltså, det är ju olika typer av markägande, mycket liksom sådana typer av konflikter. Det kan vara... jag tänker till exempel när gruvfrågor. Idag så är det väldigt, väldigt aktuellt, eftersom att vi behöver ju mer metaller och mineraler för att ställa om till det klimatvänliga samhället, för att vi ska kunna få de här bilbatterierna till elbilar eller vindkraftverk, eller det moderna samhället behöver ju det. Just det. Och det är klart att tidigare så är det här brutits kanske i norra Sverige, i Dalarna, där man kanske har en annan tradition av prospektering, letande efter mineral och metaller. Och nu sker det kanske i mer folkrika områden, bland annat i Skåne, där Skandivanadium bland annat letade vanadin. Nu har de dragit sig tillbaka därifrån, det blev enorma protester. Ja, jag hörde det. Och det är klart att jag kan ha förståelse för delvis också att markägare av väldigt fin jordbruksmark är oroliga. Om man börjar prospektera, det kan man göra upp till 10 år. Man kanske vill göra ett generationsbyte, och jag har ingenting att säga till om. Mm. Och det är klart att det är ett nationellt intresse samtidigt, men man får ju inte heller i ett initialskede, till exempel när man prospekterar, får inte markägaren en enda krona. Nej. Så det är det du vill ändra på? Du kan se att det finns ett värde att vi bryter metaller? Absolut, det är nödvändigt, men jag tror ju också att vi behöver också fundera på äganderättsfrågan, för jag tycker att man måste ändå ta oron på allvar. Jag var besökte för något år sedan markägare i Skåne just som hade mark i det här prospekteringsområdet, och de var ju jätteoroliga. Mm. Och jag kan ha förståelse för det också. Mm. Men samtidigt så är det ju ändå så att vi behöver de här mineralerna och metallerna för det moderna samhället. Jag menar, till och med när du borstar tänderna så använder du metaller. Mm. Mycket i ditt dagliga liv är beroende av det.
Ja, men det är väl en målkonflikt, och så många saker inom politiken handlar ju om målkonflikter, att man måste välja mellan olika värden och så. Så att jag förstår det. Men det är, jag vet, nationalekonomen Andreas Berg, han brukar prata om äganderätten, att värdet med det är att man tar hand om och vårdar det man själv äger. Mm. Och att det är grunden för att vi ska få ett produktivt samhälle, att det ska bli som i skogen, att man, man tar hand om skogen därför att man äger den. Man ser att jag kommer till slut att få betalt för det här. Jag får kamma in den här vinsten av verksamheten. Och det har ett stort värde då. Absolut, och Sverige är ju unikt där. Vi har ju 330 000 skogsägare i Sverige. Ah, om man jämför med andra länder som har bara några få stora aktörer. Så det är klart att det är precis som du säger. Att man vårdar sin skog väldigt ömt. Mm. Därför att jag kanske tar hand om den åt en tidigare generation. Och jag vill också föra vidare det till någon annan. Och det är ju också orsaken till att vi har så stora värden. Mm. Och det är klart att jag kan ju inte säga att det inte finns en konflikt mellan bevarande och skogsägande. Men någonstans så måste det förenas. Vi har mycket skog i Sverige. Jag läste att 69% av Sveriges yta består av skogsmark. Ja. Det är jättemycket skog. Ja, det är jättemycket. Och bebyggd mark utgör endast 3%. Ja. Det är lätt att glömma det. Man sitter i Stockholm och att skogen består i en stor del av Sverige. Och skogsindustrin är också en stor del av Sverige. Det jobbar tiotusentals människor i den här branschen. Det finns många skogsägare. Det är en stor del av Sveriges BNP, eller hur? Absolut. Och jag menar, det är ju en av, vad ska man säga, fundamenten som Sverige står på och har stått på under väldigt lång tid. Och kring de här skogsägarna, precis som du säger, så finns det också entreprenörer som jobbar med avverkning. Det finns också människor som driver lanthandlare som vinner på att det är fler människor där. Och sen dessutom så skattar man i området. Det betyder väldigt mycket för den lokala ekonomin också. Så när man lägger en våt filt över till exempel fjällskogen, då innebär det ju också att det får en konsekvens för lokalsamhället. Mm. Jag tänkte även fråga, du är ju riksdagsledamot för Centerpartiet och det är ju otroligt viktigt vad som händer med Centerpartiet och vad ni väljer i valet 2022. Vad kommer ni välja, Socialdemokraterna eller borgerligheten? Ja, det där är ju, det är ju ungefär samma fråga som hur långt det är ett snöre. Nej, det går faktiskt att svara på. Vad tror du? Ja, vad jag tror. Jag tror att det kommer att bli... Jag tror att det här kommer att bli väldigt tufft. Du ser ju hur jag vrider mig i den här stolen. Jag vet nästan inte liksom vad jag ska svara på den frågan. Jag hoppas på ett borgerligt samarbete. Och det är ju ingen hemlighet. Jag menar, det måste ju vara liksom den sämst bevarade hemligheten om man läser min Facebook till exempel. Men jag hoppas ju verkligen det. Liberalerna har valt och gått över till den borgerliga. De kommer stötta Ulf Kristersson som statsminister. Mm. Men Centerpartiet har ju sagt lite både och, så att säga. Annie Lööf har inte varit jättetydlig. Nej, utan Centerpartiet säger väl att man kan tänka sig att samarbeta både med M och S. Mm. Men sen hur det där blir i slutändan, det vet jag inte. Det är klart att väljarna kommer att avgöra, men jag tror att Centerpartiet vill ju ha ett mittenblock. Mm. Medan många andra ser det som två block. Mm. Och det är väl det som är lite pudens kärna här. Och det är klart att det var avgörande vad Liberalerna gjorde för vägval naturligtvis. Mm. Men exakt hur det kommer bli... Men snackas det om det internt? Är det skillnad uppe hos i Västerbotten och i Stockholm? Eller hur? Ja, men jag tror kanske också att det är olika i olika delar av landet beroende på vilken mylla man kommer ifrån. Mm. I norra Sverige så kan jag väl säga att där har vi ju kanske, i och med den här erfarenheten av ett långt socialdemokratiskt maktinnehav, den kollektivistiska lösningen, man har kanske inte sett alltid positivt på de marknadsliberala möjligheterna. Mm. Förutom nu idag så tycker man ju att man har bidragit till de gröna industrierna som nu växer efter Norrlandskusten. Men det är ju inte sant, utan det är ju faktiskt tack vare marknadsliberala krafter som det här faktiskt kommer till. Så det vill jag också bara ha sagt. Men det är klart, jag ser ju att det finns en skillnad. Medan i andra delar av Sverige kanske man har andra erfarenheter. Och det finns andra partier som har suttit längre vid makten. Och man kanske har lättare att se ett samarbete med S. Men
Hos oss så är det ju inte riktigt så. Och för min egen del så kan jag säga att jag har Torbjörn Fälldin som ett rättesnöre även idag. Jag tycker att det var en enormt klok man. Borgerlig i sin grund. Och väldigt fast förankrad i lokalsamhället. Det vill säga att när han tog sina beslut så var det väldigt mycket med tanken att hur kommer det här att påverka människorna hemma? Mm. Hur påverkar det här enskilda? Och jag tycker att det gäller ju fortfarande idag. Och det är så jag vill driva politiken. Det är min önskedröm. Det är alldeles fokuserat kring storstadsregioner. Det märker jag i Sveriges riksdag inte minst. Och det är därför jag har valt att fokusera på just de frågorna och småföretagande. För jag tycker att det behövs mycket tydligare röster. Mm. Det är ju jättemycket folk som bor på bruksorter, landsbygd. Men bara här i Stockholm så finns det ju enormt mycket stadsnära landsbygd. Många människor som påverkas enormt mycket av de här besluten. Så jag skulle vilja säga att jag tror att enskilda ledamöter och olika partier, tycker att de här frågorna är viktiga och driver dem. Men vilka frågor är det som påverkar? Ja, men till exempel service, grundläggande service i hela landet. Ja, men det är klart att om man inte får sin väg plogad, hur ska man då kunna bo där? Hur ska polisen kunna komma fram? Eller hur ska hemtjänsten kunna åka till de brukare som behöver dem? Mm. Eller i slutet av månaden, vissa små kommuner är så sabla fattiga så att man inte ens vet hur man ska betala löpande räkningar. Ska man då liksom välja att släcka ner fler gatlysen? Och det är klart att då är det ju provocerande när jag ser att till exempel, och det här får jag väl skit för nu för jag vet att det finns andra som tycker annorlunda i mitt parti också. Men för mig är det då provocerande när till exempel Malmö som får en stor del av skatteutjämningssystemets pengar använder det till investeringar som man spelar in stadens ljud eller vad det nu än kan vara. Medan det finns små kommuner hos mig i norra Sverige som inte ens vet liksom, om man kan hålla gatlyktan tänd. Det är skilda världar. Sen förstår jag också att Malmö och Göteborg har utmaningar och behöver kanske en del av det här utjämningssystemet. Men det måste göras om i grund och botten. För att nu är det ju så att det finns inte en enda landsbygdskommun bland de 10 kommuner som får mest av de här utjämningspengarna. Mm. Vad skulle du vilja se för förändringar där? Ja, men jag tycker att man ska se över hela det här utjämningssystemet. Jag menar, när det här kom till på 60-talet så var det ju ett sätt att balansera stad och land. Och idag så är det ju inte riktigt så. Nej, tvärtom. Nej, men det är ju tvärtom. Och då behöver man ju se över det grunden. Det är ju en del. Och sen så tycker jag att rent service generellt. Vi vill inte ha allmoser eller vi vill inte bara nöja oss med att liksom bli tröstade med några statliga jobb. Utan vi liksom har möjlighet att kunna växa. Och därför så ser jag att mer staten behöver bli mindre och beslut och pengar måste komma närmare människor. Det vill säga där människor finns, bor och lever. Menar du då skattesänkningar och att människor tar hand om sig själva eller mer kommunalskatt och mindre statlig skatt? Ja, vad menar du med det? Ja, men ett exempel skulle kunna vara till exempel fastighetsskatten. När det gäller privata fastigheter så går de ju till kommunerna idag. Men när det gäller till exempel på industrifastigheter som gruvor, vattenkraft, vindkraft, så är den nationell. Den går in i den statliga kassan. Och då tänker jag så här, jaha, men varför kan inte den få stanna på plats i de här regionerna eller de här kommunerna? För många av dem som har de här stora värdena har ju liksom knappt, de får ju nästan ingenting tillbaka. Man skickar stora värden någon annanstans och sen får man gå med mössan i hand och be om allmosor från staten och i bästa fall får man statliga jobb. De vill ju kunna stå på egna ben för 17. Och det skulle man kunna göra om man skulle få behålla till exempel fastighetsskatten från vattenkraften. Då skulle man ju faktiskt också kunna bidra till helheten och själv kunna växa och själv bestämma över sin framtid. Och det är därför jag säger att jag tycker att makten behöver inte vara så statligt stark, utan den behöver bli, staten ska finnas där när det gäller vissa områden.
Men sen behöver beslut och ekonomi föras närmare det lokala. Hur nära en sån vision är vi och hur arbetar du med det i vardagen? Ja, jag kan säga så här, vi är väl en liten bit ifrån det där, ja. Därför att det är inte så många andra partier som tycker det. Men det har blivit några fler, men jag skulle nog vilja säga att Moderaterna kan ju jättegärna få ansluta sig där. Socialdemokraterna säger hårdnackat nej. Men driver Centern den här frågan? Ja, det gör vi. På vilket sätt? Alltså vi vill ju försöka få med den i den här stora översynen av skatteutjämningssystemet som tyvärr inte kommer att göras under den här mandatperioden, för den skjuts på. Men vi behöver få upp den på agendan så att den diskuteras i den här skatteöversynen. Och då ska baske mig göra allt jag kan för att lobba mot andra syster- och broderpartier som jag tycker tänker fel i dagsläget. Ska du bli partiledare då? Ja, utan min drivkraft, det är faktiskt att försöka förändra de frågor som jag fokuserar på. Det är den största drivkraften, inte egentligen titeln, för jag har inte varit med i något ungdomsförbund, jag har aldrig egentligen planerat att jag ens skulle hamna i riksdagen, utan det var lite av en slump faktiskt. Man pratar för mycket på något möte eller ja, men och sen blev nominerad och så vidare. Så att, och sen hamnade jag här. Och det hade jag nog inte trott för 15 år sedan. Men det är väl skönt med den typen av politiker också, som inte bara är fostrade från när man är 12. Jag tycker faktiskt att båda behövs. Ja. Men vad kul! Lycka till med allt du ska göra och dina visioner och dina drömmar. Och med din passion så kommer du säkert nå dit du vill. Med dina fighter med Miljöpartiet då, som är det värsta boven i det här, eller Skogsstyrelsen, eller vem är det? Ja, nej, men jag kan väl säga så här att Miljöpartiet gör säkert en del saker som är bra, det gör väl alla partier, men jag tror att Miljöpartiet har tyvärr inte så högt förtroende på landsbygden och inte i norra Sverige, därför att man räds att de beslut som tas är väldigt mer statsfixerade, det vill säga att det är lätt att hänga här på riksdagshuset och tala om vad skogsägare 100 mil norrut ska göra eller inte göra. Därför att man berör sig inte av det själv. Så jag tror att där har de en utmaning, och jag kommer göra allt jag kan för att helt enkelt uppgradera landsbygden och motverka sådana tokiga beslut som att man ska göra en naturreservat av hela fjällskogen och Skogsmuseum. Ja, inget skogsmuseum. Nej. Men Villa skogen ändå. Ja, absolut.